Nu ska ni få lyssna på en kvinna och en man som representerar Kristna Värdepartiet. Deras parti har en grund som vilar på kristna värden. Deras viktigaste grundpelare är alla människors lika värde. Välkommen Johanna Karlsbrandt och Mats Hedenby. Ja, tack. Oj. Tack. Väldigt högt. Det var väldigt högt. Ja, tack jag, så mycket. Jag behöver väldigt lågt, jag pratar högt. Har vi börjat nu? Ja, snart så. Hon ska ställa in ljudet lite grann kanske, eller? Varsågod, Johanna. Kan jag börja? Mm. Okej, okay, angående Kristna Värdepartiet så först vill jag säga hej. Tack för att vi fick komma. Kul. Jag vill börja med att säga det att vårt land bygger faktiskt på kristna värderingar. Även om man inte är kristen så borde man vara medveten om det. Och det har ju också lett till att Sverige har varit ett väldigt framgångsrikt land i många, när det gäller människovärde, när det gäller gemenskap, när det gäller att ta hand om varandra. Och sen helt plötsligt på mitten av 1800-talet så kom socialismen och marxismen in. Och det har ju förstört en hel del av vårt land. Och om man då tittar tillbaka i tiden, bland annat på Olaus Petri som skrev domarreglerna, så gjorde jag han det ut efter att han var präst och humanist. Alltså han brydde sig om andra människor. Och 1540 skrev han de här reglerna och de är kvar faktiskt i lagboken idag. Och det här är väldigt viktigt att veta för att steg efter steg efter steg hela tiden försöker man montera ner de kristna värderingarna som vårt land grundar sig på. Inte bara när det gäller aborter men även när det gäller barnens värde, när det gäller när man växer upp eller som mig när jag blev sjuk och hur man förkastar de sjuka och svaga och hur man förkastar en helt enkelt äldre. Alla som inte är till det kollektiva arbetet ska bort. Och det här skapar jättemycket problem. Medan vi anser då att människovärdet är ett väldigt stark prioritering som man faktiskt bör värna om. Och titta lite mer över helt enkelt. Så att det är det som är, vad kan man säga, grundbulten i vårt parti. Att se över människovärdet. Mm. Du kan få tala mer om du vill. Ja, jag hade inte så mycket mer just nu faktiskt. Jo, jag kan säga så här. Det jag ville lägga in, men om jag säger det kort då, det är tjänsteman och ämbetsmannansvaret. Problematiken där Moderaterna går just nu ut och säger ja, vi ska också införa det. För att de tror att vi alla är så dumma i huvudet att vi tror att det inte finns. Men det finns tjänstemannansvar. Problemet är att man kan inte stämma dem överhuvudtaget för att de ägs av staten. Då måste man stämma staten. Vi vill ju istället då frånskilja staten från tjänstemännen och ämbetsmännen och även domarna. För domarna går inte efter lagen, inte heller när det gäller aborten att det ska prövas, inte när det gäller mänskliga rättigheter. Man går över Europakonventionen, FNs mänskliga rättigheter också. Det här är alltså väldigt korrupt system som vi har i det här landet. Och det här vet man inte om förrän man väl har hamnat där. Och då sitter man där. Och du, jag själv fick en dom förra veckan för att jag är sjuk och ber att få komma ut. Det får man inte göra enligt Sverige. Man ska vara inne om man är sjuk. Och då säger man så här, men jag vill komma ut lite. Och sen så här, nej, hans dom till mig var, för det första så berättade han inte ens om att de hade börjat processen för att han såg att jag var delgiven fast jag inte ser. Jag fick en krypterad fil. Tack så mycket. Och sen så skriver de, vi tycker att du har tillräckligt. Punkt. Mm. Det finns ingen hänvisning till en lång lag. Det finns ingenting. Man bara totalt kör över folk hela tiden. Och det vill jag säga att det vill vi få ett slut på. Nu är jag klar. Nu är jag klar. Ja, men det är härligt. Ja. Men vi känner i vårt parti att familjen är liksom kärnan och byggstenen i alla bra samhällen helt enkelt. Hela Europa är byggt på familjestenen. Att familjer har varit fungerande, att familjer har tagit ansvar, att familjer har stöttat sina barn, att familjer har sett till så att hjulet går framåt. Men vi upplever kanske att det här systemet har liksom satt familjen under attack. Och jag vet inte om ni kan hålla med om det, men det finns någonting som heter neomarxism och en del kanske inte riktigt vet vad det är och jag går inte in på det, men socialism också. Det har en tendens att vilja rasera just det som är familjen. Och i samhället då så har man en väg. Det finns alltså en uttalad väg för hur det ska göras. Hur ska man då som marxist ändra ett samhälle? Jo, en sak är att
gå på familjen, att se till så att familjen förändras. Det är liksom en punkt i deras dokument. Och då när man tittar då på Sverige då, så har Sverige Europas högsta skilsmässotal. Det är ganska otroligt att vi har det så. Varför är det så att vi inte värderar tvåsamhet och äktenskap högre? Ja, det finns liksom ingen som hejar på de äktenskapen. Det finns ingen som säger bravo, jippi, yes. Utan det är bara, känns det inte bra så gå därifrån. Mm. Är det grönare på andra sidan staketet, prova det. Känns det bättre, så ja. Grannfrun kan vara kul, ja. Det finns ingen logik i det hela egentligen, men det grundar sig i att det finns ingen tanke på att familjen ska vara viktig för samhället. Och det är liksom våran grundbult någonstans. Det finns krafter inom RFSL och RFSU. När jag var grabb, jag är född 61, då var ju det sexualkunskap. Det var ju liksom en sak, va? Men det som sker nu i skola och i förskola, det är liksom inte längre det som är kallas för egentligen sexualkunskap, utan det kallas för normdrivande verksamheter. Man försöker förändra normen som är satt. Och enkelt då kan man säga så här, om vi nu ska ta i mellanstadiet då, så kan det vara så att en del skolor släpper in RFSL och då lämnar de ut, de talar då om att analsex är mycket mer könsneutralt. Och för att riktigt bestyrka detta så lämnar man ut små foldrar där man visar ett anus så man kan se G-punkten, var någonstans som det är bäst. Och där gör man till de som går i sexan. Det här är vårt samhälle. Om man nu tar det som är en ny skrivning för i år då, för läroplanen för i år, så är det så här att sex ska vara i alla ämnen. Från den här terminen. Sex ska finnas. Alltså syslöjd ska ha någonting med sex att göra. Eller då, jag vet inte vad de ska göra. Ska de sticka penisvärmare kanske? Vad tror ni? Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd. Jag fick ju jag vet inte, man kanske ska göra något sånt. Eller vad gör man i träslöjden? Det ska vi inte gå in på. Nej, det går vi inte in på. Ja, där lämnar vi den diskussionen. Eller det går inte att prata om det ens. Jag menar, det är väldigt konstigt. Men jag tänker så här på, om man tänker på neomarxismens olika punkter. Den en del då för att skada samhället, eller rättare sagt för att rasera samhället för att bygga upp deras utopia, det är att sexualisera barnen. Det är en utav deras uttalade punkter. Och då tittar man på RFSL, vad tycker de då? Jo, men de tycker då att man ska sänka sexåldern till 8 år. Ni vet det? Till 8 år. Det är alla så här, nej. Vet ni om att SUF, Centerpartiets ungdomsförbund, också tycker det? Mm. Och det gjorde de under tiden Annie Lööf var ordförande för ungdomarna. Mm. Och nekrofili. Och nekrofili, även både muslimerna och Centerns ungdomsförbund. Men sånt här pratar man inte om. Men vi är inte rädda för att prata om det här. Nej, nej. Därför att det här samhället håller på att övertas av normdrivande saker som är rent bestialiska, vidriga i min syn. Mm. Vet, från förskola till universitet så smulas människors könstillhörighet bort. Mannens och kvinnans naturliga beteende motarbetas. Nu är det är liksom, vad är en man för någonting? Alltså jag har en 19-årig flicka, va, som har gått gymnasium. Jag har mina fighter, jag är konservativ. Men hon börjar inse att ja, men en man, det är bra om en man och har de värdena en man har, för att det är bra för samhället att en man är en man. Det är väl inget fel. Jag tycker det är bra att en kvinna är en kvinna. Jag kan inte föda barn. Är det någon man här som känner annorlunda? Nej. Ingen man här som kan föda barn? Nej. Så då är det någon skillnad på oss, kanske. Men vi män får liksom inte vara män i det här samhället. Och kvinnor som då är kvinnliga och säger så här, men jag skulle faktiskt vilja. Jag tycker Kristna Värdepartiets förslag om det här med att vi kan ha en förskolepeng, där man själv får ha hand om barnet. Alltså man får 11 000 kronor per barn, därför det kostar 15 000 i samhället. Att man får ha det själv.
den kvinnan, Gud nåde den kvinnan som gör något sånt. Vilket svek mot kvinnan. Fattar ni inte att det där är en kvinnofälla? Va? Ska ni ta hand om era egna barn? Er karriär då? Ja. Men då är det så här att det är helt korkat att i Tyskland så har man ju sambeskattning. Varför har inte vi sambeskattning? Varför ser vi inte till så att det är lika? Varför sätter vi inte ett värde på att man tar hand om sitt eget barn? Varför? Och jag säger inte så här att det finns ett uttalat band i allt. Men när vi tittar på distans och ser vad som händer, då är det något som är galet. Därför att barn och familj ska inte värderas högt. Det är så. Men vi tycker då att ett barns värde, det existerar ju från att det blir konsumerat tills att en människa blir gammal och dör. Det måste finnas liksom en värdighet hela vägen. Håller ni med om det, eller? Alltså människovärdet. Vad har vi gjort av människovärdet? När jag var liten och växte upp och jag var liksom en värsting och blev värsting och jag blev fängelsepastor på samma fängelse en gång satt. Jag var tungt kriminell och beväpnad. Så är det. Men vi reste oss om det kom en tant och behövde sitta. Vi släppte inte en dörr i ansiktet på en människa. Vi slängde inte skräp på marken därför det skulle någon annan behöva plocka upp. Fast jag var en ligist. Så vad är det som saknas? Jo, människovärdet. Jag är inte klar här. Människovärdet, det har hänt någonting. Vi bryr oss inte om att en gammal är gammal eller en ung är ung. Så är det. Och till sist då så vill jag bara säga detta. Att vi har ett genustänk som har flyttat det normativa tänkandet. Och vi faller in i det och tänker, jo men det är väl, det måste ju få vara så här va. Men vi har en skolminister som är trans och säger att det är den nya normen. Eller hintar om att det är den nya normen. Från förskola så är vi barnen hotade. Alla förskolor, vet ni att man vill ha förskoleplikt, känner ni till det? Har ni hört talas om det? Om man säger då att förskoleplikten är då för dem som, alltså för utanförskapsbarn då, för att de ska komma in och lära sig svenska, eller hur? Men från 2 år ska vi tvinga våra barn att vara på förskolan, okej? Okay? Det är ju en sak, det kan man tycka illa om, men det här tycker jag är nästan värre. Alla som blir förskolepedagoger måste vara HBTQ-certifierade. Japp. Ni fattar? Är det inte tokigt? Ja. Är det inte helt käpprakt åt? Eller? Ja. Ja, vad skönt. Tack. Är ni med? Ja. Bra. Jo, sen så bara sista. Jag ska ta det sista. Och det är så här. Det här är mitt statement idag. Alla barn har rätt till liv. Och en mamma och pappa. Nej, jag ska säga. Ni snurrade. 2 sekunder. Ni får ge mig... Så här ska det vara. Alla barn har rätt till liv och en mamma och pappa. Detta borde vara en fråga för den svenska staten. Med det så är jag klar med mitt anförande, Emilia. Okej, bra. Kallar vi det för anförande? Jag vet inte. Ja, vi kallar det för inledning. Det var bra gjort i alla fall. Inledning eller anförande, ja. Något åt det hållet. Mm. Då tänkte jag fråga ifall det är någon i publiken som har någon fråga. Då kan vi... Ja. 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 Härligt. Är det dit vi flyttar? Ja, det är det. Får jag också bara säga en sak apropå Polen. Tyvärr är det så att många föräldrar som får sina barn tagna av socialen, vi också pratar om det med LVU på vår hemsida, att skydda barnen, för det ska inte vara så att 33 500 barn tas per år från sina föräldrar och bara 3% får komma tillbaka till sina föräldrar. Så många föräldrar är inte odugliga i Sverige, utan man tjänar pengar på barnen, men man flyr ofta till Polen faktiskt för att kunna rädda sin familj och sitt barn. Ja. Det var någon till där. Kan ta dig. Till vem av oss? Ja, okej. Okay. Ja. Men det som också är intressant att veta, alltså, det är ganska många partier som har grundats och det är väldigt svårt att etablera sig som ett nytt parti. Ja, det är det. Det är lite lättare i Danmark till exempel. Ja. Vad har ni för valstrategi? Ska ni satsa på kommuner? Vilka väljare vill ni? Vi har ju faktiskt...
varit ute och pratat mycket med olika församlingar, för faktum är ju att många församlingar har ju samma värderingar. Även om du är katolik eller om du är pingst, Svenska kyrkan vet vi kanske inte, men många kristna i grund och botten är ju mot abort, vilket vi är. Men också det att vi har ju liksom en målsättning på noll aborter per år i Sverige. Och det här med att mamma och pappa så att säga ska ta hand om barn, och att äktenskapen mellan man och kvinna, där har vi jättestort medhåll faktiskt. Men vad är vår strategi? Ja, en strategi vi har, det är ju att vi har syrisk-ortodoxa med oss. Vi har inte hunnit riktigt nå ut till alla, men vi har faktiskt öppen dörr till 58 syrisk-ortodoxa kyrkor att komma till efter på kyrkkaffet. Och noll svenska kyrkor och nästan noll svenska frikyrkor. Men när vi står utanför katolska kyrkor, alla tackar. Jag menar, jag delar lätt ut 120-130 stycken utanför domkyrkan i Stockholm. Det gjorde jag innan vi åkte ner på valturnén där nere. Det går hur lätt som helst. Ja. Men står jag utanför pingkyrkan så säger alla tack, så går de bara vidare. Ja, men det är också... Det är tragiskt att det är så. Jag bara säger, det är tragiskt. Vi har hamnat i ett läge där man inte ser till detta. Och framförallt att kyrkan har börjat bli väldigt politiskt korrekt i Sverige. Man går inte efter ordet faktiskt, alltså Bibeln, utan man går efter det man tycker, det här ser fint ut, där ska jag gå efter. Precis, vi har en fråga till och sen så har vi de här frågorna vi faktiskt har förberett. Ja. Yes. Ja, nästa. Ja. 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 Ja, alltså det spelar, om vi pratar om förskoleslant så tycker vi att det är jättebra om det är en morfar eller mormor eller farmor. Det är jättebra om vi kan få kunskap som kommer ärvt från generationer. Det är det. Jaha, att du tog hand om honom. Okej. Okay. Ja, vi står nog i den linjen att det borde finnas en slant för den som... Och det finns ju egentligen redan ett vårdbidrag, men vi tycker väl kanske att ett sånt vårdbidrag ska utökas. Det tycker vi. Exakt. Ja. Yes. Johanna blir det. Ja. Får anfalla. Får anfall också? Ja. Vilken valfråga känner ni att svenska folket uppskattar mest att ni står bakom, som kanske inte de etablerade partierna står bakom idag? Ja, alltså det egentligen, vi har ju en del, hel del liknande, vilket inte många tror, för vi är kristna, att vi står för hårda straff, att vi står för att man ska inte vara kvar i Sverige och tappa sitt medborgarskap om man begår brott här. Det är någonting som många inte vet om, för man tror liksom att de där är kristna, så de går säkert med på allting. Men det som är väldigt unikt måste ju just det här med familjen, och att vi faktiskt också säger det här med tjänsteman och ämbetsmannansvaret. Inte som Moderaterna som inte verkar veta riktigt hur det ligger till, utan vi står för det och att värna om familjen helt enkelt. Och det är faktiskt två väldigt viktiga, för det är ju ändå grunden för ett barn är hur de växer upp, och vi måste faktiskt helt ärligt börja kolla upp våra barn, och vi har folk som har barn i förskolan och sånt. Vad får de lära sig? Vad får de läsa? Och så vidare. Ja. Hur ser ni på demokrati i Sverige idag? Tycker ni att vi har demokrati eller går det mer och mer mot demokratur? Alltså på de hårda värdena så är det ju demokrati fortfarande. Men om man tittar på de här lite mjukare värdena så har ju, du vet, den här åsiktskorridoren. Det är därför vi har den här mässan. För att vi vågar faktiskt stå upp för det vi tycker och konservativa. Men ofta så är det så att de här mjuka värdena har börjat komma in allt mer och mer i media. Man får inte säga vad man tycker och tänker. Och det är samma sak på företag. Alltså hela västvärlden drivs ju som ett stort företag just nu faktiskt. Och det är ett problem. Det finns ingen humanism kvar, utan man tittar bara på vad kan du ge, vad kan du tillföra mig och hur mycket pengar kan jag tjäna på dig. Inte på faktiskt en människas värde, och det är ju samma sak när det gäller abort också. Om ni bara kunde förändra en sak i Sverige, vad skulle ni välja då? Alltså vilken är er absoluta hjärtefråga? Det är, alltså skulle vi säga någonting, så är det primärt så är det att ge ofödda förskolebarn, ungdomar en skyddad tillkommelse och en uppväxt utan genusflum. Ja. Jag skulle vilja säga det sammanfattningsvis, alltså
ofödda, förskolebarn och ungdomar måste få en skyddad värld. Och sen så ska vi inte ha genusflum. Det måste genast bort från all miljö där barn är. Vi leker med tanken att ert parti har vunnit valet nu 2022. Hur ser Sverige ut om 4 år när det är dags för omval? Just det. Nej, men då tror vi så här. Vi går tillbaka. Vi har på våra, det står för, Kristna Värdepartiet för ett tryggare Sverige. Och då kan man tänka sig tryggare, menar vi militärt då? Nej, vi tror faktiskt att ett tryggare Sverige är att det blir mindre våld och mindre skjutningar om det så att vi fokuserar och lägger energi och kraft på att stötta och hjälpa familjer. Så vi måste in, det måste börja tidigare. Så vi ser ett tryggare Sverige framtona sig om 4 år. Då när vi står där har vi sett det, och vi ser ett tryggare, man är tryggare i moderlivet, i förskoleåldern och i skolan. Tryggare för barn och människor med olika funktionshinder. Tryggare för kvinnor och våldtäktsmän löser sig in på riktigt. Tryggare och värdigare ålderdom. Tryggare utanförskapsområden och så vidare. Och så vidare. Därför att det hänger ihop. Om ni kan tänka er nu att det finns en röd tråd i detta. Och det är människovärdet. Det är en röd tråd, det går i varenda ämne så här. Om vi fångar upp den tråden, då kan vi faktiskt bygga ett samhälle där vi återtar värden som vi har fått se gå förlorade. Vilka av de etablerade partierna hade ni kunnat tänka er att samarbeta med, och vilka skulle ni absolut inte kunna samarbeta med? Ja, alltså vi kommer ju aldrig göra så som andra och säger, nej, de där kan vi inte samarbeta med, ni vet. Ja. Nej, sådana är vi inte. Vi skulle kunna förhandla med vem som helst. Vi kan sätta ner och förhandla med vem som helst. Men att stå på samma plattform, det är en helt annan sak. Och där då, om vi skulle leka med tanken på att, är det någon av de här, vill du ha den frågan eller? Vem av dem vill man inte umgås med? Ja, eller vem skulle man absolut inte kunna tänka sig samarbeta med? Vänstern, sossarna, Liberalerna, Centern och Miljöpartiet. Ja. De vill vi inte sitta på samma plattform och utforma politik med, alltså på lika villkor, utan men samarbete givetvis. Att man förhandlar. Alla ska finnas med, men om vi skulle bilda en, då skulle de aldrig varit inne på vårt bord faktiskt. Tack så jättemycket. Ja, tack. Får jag säga en sista sak? Självklart. Ni som sitter här, ni är hjältar. Ni är hjältarna. För hur många har varit på den här mässan? Det är inte många. Det är inte många. Ja, men det är ändå inte många. Och vi, de 2000 hjältarna som har varit här, utställare och besökare, vi är grindvakten, hörni. Vi är de som står längst fram. Och vi alla, oavsett parti och bakgrund, vi måste skärpa till oss. Vi måste ställa oss upp och ta det här på fullt allvar. Därför det här är krig. Det är ingen lek. Vi håller på att förlora ett samhälle. Ordentligt. Vad var det Åkesson sa? De har skadat Sverige på riktigt. Det är sant. Amen. Amen. Vi har tid för frågor. Ja, om det är någon som har någon avslutande fråga. Yes, ja. Varsågod. Vill du att jag ska ta det nu? Jag tror att du kan få ta den faktiskt. Tack snälla. Ja, jo, nej, men så här är det. I vårt parti så finns det väldigt många som är emot vaccinpass eller så. Men vi har tagit ställning att alltså ett tvång på att alla ska ta vaccin är vi helt emot. Alla måste få göra en sån bedömning själva. Så tycker vi. Vi tycker också att det är absurt att man har stängt ner kyrkor på det sättet man har gjort. Ja, verkligen. Och att man har tvingat olika sådana. Det är ganska absurt. Och det är också absurt hur man liksom har behandlat gamla människor i den här situationen och skilt på gamlingar i den här situationen. Jag träffade en dam, hon var 90 år, hennes man hade hunnit gå bort, men han dog inte av covid, va? Han dog ju bara av att de gav honom inte mat som han skulle. Hon sa, det kunde inte jag få dött med honom då? Ja. Nej, då hade inte hon fått träffa honom på 3 år.
jag vill bara säga hela sitt liv med en människa. Vad är det för idioti? Ja. Vem är det som tänker där? Förlåt mig. Jag vill bara säga en sak innan jag glömmer det. Ja. Att om det är någon här inne som kanske har röstat på KD, så vill vi ju bara säga, vi som självklart är kristna då också, att vi är ju faktiskt det kristna partiet. KD har ju tappat det. Alltså, de är ju på den sidan så att säga, men de är inte kristna längre. Lika väl som ni måste tänka på om ni går in i en kyrka. Ni blir inte kristna för att ni står i en kyrka, självklart, det måste ni inte vara. Men att gå in i de här kyrkorna som har krävt vaccinpass, de som har HBTQ-certifikat, skiter om. Ja, gå inte regnbågsflaggen. Ja. Nej, det som är, då kan man inte kalla sig kristen liksom. Ja, det var någon annan fråga här. Annars har jag en fråga till mig själv. Har du frågat dig själv? Ja. Om vi tänker att det är angeläget att få ett tydligt för regeringsbyte. Ja. Hur ska vi resonera då när det gäller att lägga rösten? Ja, stötta oss kommunalt. Gå in i kommunen eller regionen. Ja. Stötta oss där. Men, och om man nu är orolig för det, att man vill ha bort det. Samtidigt så är inte jag så orolig för om det skulle vara en vänsterregering igen då. Jag är inte så orolig för det, utan jag tycker att det är mer viktigt att vi sänder ut signaler, alla som är emot, att de håller på att gå åt fel håll. Alltså varje röst till ett litet parti är ju en misstroende röst. Och den har ett värde i sig, menar jag. Så därför att lägga en röst på oss, det har faktiskt flera värden. Dels hjälper oss att bli megafon för de här värdena som är otroligt viktiga. Och sen så utöver det så är det också ett värde i att det sänder en signal till KD om att det här håller på att gå åt fel håll, exempelvis. Men jag hade en fråga till mig själv. Ja, men jag vill bara säga en sak. Plus att Stockholm styrs av bland annat Moderaterna. Alltså det går ju inte bra. Alltså de har jättekonstiga åsikter hela tiden. Vi tycker ändå att om ni kan och vill, så får ni självklart rösta på i kommunalvalet, även om man tycker att man kanske inte vill få med oss i riksdagen, men kommunalvalet är i alla fall en väldigt viktig del i det här. Jo, en fråga som jag har fått många nu som har frågat om, det är så här: ja, men alltså när ni växer då och ni ska kunna komma till makt och så där, då kommer ni ändra på er precis som KD har gjort. Är det någon som har tänkt så? Ja, det är någon, ja, eller? Men då är det så här att då vill jag berätta för er, och det kan ni gärna få sprida, att i våra stadgar så står det så här om alla våra kärnfrågor: 100% måste på en kongress hålla med om för att ändringar ska göras. Och det betyder att om Elsa Hansson i Falun sitter på och är med på nätet och säger nej, det där vill inte jag ha, då är det som gäller. Vi kommer inte kunna ändra oss. Vi har alldeles för många sådana röster. Så ni vet det. På det sättet så är vår rösten på oss trygg. Ja, absolut. Tack. Då var tiden ute helt enkelt. Okay. Yes. Ja. Tack så mycket, Johanna och Mats. Hej då.